Mackepacke. Ja, han har sina snabba bollbyxor på sig. Det är fan Martin på bollen. Det här är kanske... Det här är farligt. Martin på bollen 0. Marcus på bollen 3. Där. Det var inte han, va? Det var inte han. Det är bra kvalitet alltså. Vi hade inte det igår. 6-7. Det har redan gått 40 sekunder. Det är okej. Sitta och kolla vad de har gjort. 40 sekunder ska vi inte ens säga. Det måste simma sjukt snabbt om det ska vara ultra HD. Det räcker bara i en minut och 10 sekunder. Vadå, för sen är minnet slut. Ja, något, eller något sånt. Det är någon gräns som man satt in typ. Så här HD är inte så här bästa kvalitet. Så han får bara se ultra HD på sitt första hundring då. Oj, oj, oj. Kolla. Den går typ så här. Det känns som att han roterar inte med ena sidan. Fan. Ser du, han roterar. Den går typ över i huvudet. Alltså, gud, jag är fan. Ser du, han roterar bara. Att det här kommer. Ja, det är fina kickar där. Fin uppgång. Man måste lägga på ett litet kol alltså. Ja, det också. Han är fan inte igång alltså. Eller, första 50 han gick på... 32... Nej, 34... Ja, vi ser inte. Någonting. Nu kommer han in för vändning här. Andra vändningen. 100 meter. Boom! Nej, jag tror det har... Jag har försvunnit nu alltså. Det där var nästan en Kate-vändning alltså. Det ska han ha. Det var nog ingen komplimang. Nej, det var ingen komplimang alltså. Eller alltså, den var skvättig. Det var det jag syftade på. Nej, Martin är fan inte... Det var ju inte så här för främst. Han är inget syft alls. Jag var en kick så det var en kick på att han gled sen bara. Go! Ja, det är tungt nu. Simma lite. Det är inte att simma.